Lektion 1. Karriärklarhet. Det kommer säkerligen att vara fördelaktigt. Har du diskuterat dina mål med din chef? Jag har bokat in ett möte för att klargöra mina mål. Vilka resultat hoppas du uppnå från det mötet? Jag vill ha tydliga förväntningar och stöd för utveckling. Har du förberett konkreta exempel på dina prestationer? Jag dokumenterade aktuella projekt och mätbara resultat. Planerar ni att presentera en utvecklingsplan? Jag utarbetade en stegvis plan med tidslinjer och resurser. Kommer du att be om feedback på dina styrkor och brister? Jag kommer att be om uppriktig feedback och exempel på förbättringar. Har du funderat på att be om en mentor eller coach? Jag övervägde en mentor för att vägleda mina karriärbeslut. Vet du vilka färdigheter din chef värdesätter högst? Jag undersökte teamets prioriteringar och anpassade mina mål därefter. Har ni definierat kortsiktiga milstolpar för året? Jag sätter kvartalsvisa milstolpar som är realistiska och testbara. Planerar ni att diskutera ersättning kopplad till mål? Jag avser att diskutera rättvis ersättning som återspeglar påverkan. Kan en sådan diskussion bli kontroversiell? Det kan det göra om förväntningarna är oklara eller felstämda. Hur kommer du att hantera oenighet under mötet? Jag kommer att behålla lugnet och försöka hitta en gemensam grund. Kommer du att be om mätbara framgångskriterier? Mätbara kriterier kommer att göra prestationsutvärderingen rättvis. Har du övat på samtalet innan? Jag repeterade med en kollega för att finslipa mina poänger. Förväntar du dig stöd för professionell utbildning? Jag kommer att begära riktad utbildning för att täppa till kompetensluckor. Har du övervägt alternativa vägar om chefen inte håller med? Jag övervägde laterala förflyttningar eller projektbaserade ledarroller. Planerar ni att sätta upp datum för granskning för att följa upp framstegen? Jag schemalade uppföljningsmöten varje kvartal för uppdateringar. Kommer du att kräva mer självständighet i din roll? Jag kommer att föreslå pilotinitiativ för att visa beredskap. Kan ökad autonomi framkalla motstånd från jämnåriga? Det kan det göra om kommunikation och samarbete saknas. Hur säkerställer ni teamsammanhållning samtidigt som ni strävar efter tillväxt? Jag kommer att involvera kollegor och dela äran för framgångar. Har du definierat hur framgång ska mättas kvantitativt? Jag listade viktiga prestationsindikatorer kopplade till affärsmål. Kommer ni att inkludera utveckling av mjuka färdigheter i er plan? Jag inkluderade milstolpar inom ledarskap och kommunikation. Har du förberett dig på att förhandla om tidsfrister om det behövs? Jag kommer att föreslå etappvisa milstolpar för att säkerställa genomförbarhet. Avser ni att begära resurser för experiment? Jag kommer att begära begränsade resurser för pilotprogram. Kan ledningen se dina förslag som riskabla? Vissa kanske ser risker, men jag kommer att presentera strategier för att minska riskerna. Har du funderat över det politiska landskapet på din arbetsplats? Jag utvärderade intressenter och potentiella allierade för stöd. Kommer du att be om tydlig befogenhet när du leder initiativ?
Jag kommer att begära definierade gränser för beslutsfattande. Har ni diskuterat mätbar effekt på teamets mätvärden? Jag kommer att koppla mina förslag till intäkts- och effektivitetsmått. Planerar ni att formellt dokumentera mötesresultaten? Jag kommer att sammanfatta överenskommelser och presentera dem skriftligen. Kan skriftliga dokument orsaka spänningar med din chef? De bör främja tydlighet men kan kännas byråkratiska för vissa. Hur bygger du upp förtroende innan du ber om stora förändringar? Jag kommer att visa pålitlighet genom konsekvent leverans. Har ni upprättat en reservplan om kampanjer blir försenade? Jag förbereder mindre rollutökningar för att visa beredskap. Kommer ni att begära sponsring för projekt med hög synlighet? Jag kommer att söka sponsorer som kan förespråka mina initiativ. Kan det slå tillbaka mot tävlingsinriktade lag att begära synlighet? Det kan det, så jag kommer att betona teamresultat framför personlig vinning. Planerar ni att visa avkastning på investeringen för den föreslagna utbildningen? Jag kommer att uppskatta potentiella vinster och kostnadsnyttoanalyser. Har ni förberett er på att acceptera stegvisa godkännanden? Jag är öppen för stegvisa godkännanden och åtaganden i etapper. Kommer du att be om mätbara ledarskapsmöjligheter? Jag kommer att efterfråga ansvarstagande för små tvärfunktionella insatser. Har du övat på svar på svåra frågor? Jag förbereder koncisa svar på eventuella invändningar. Har du för avsikt att söka extern feedback på din plan? Jag konsultar dem med mentor för att finslipa mitt tillvägagångssätt och språk. Kommer du att anpassa dina mål tydligt till företagets vision? Jag kommer att visa hur mina mål stöder strategiska prioriteringar. Kan transparens kring ambitioner orsaka partiskhet? Det skulle kunna, vilket är anledningen till att jag kommer att formulera ambitioner i teamtermer. Har ni förberett en tidslinje för potentiella befordringssteg? Jag skisserade en rimlig tidslinje kopplad till mätbara resultat. Kommer ni att be om tydliga indikatorer på befordransberedskap? Jag kommer att begära specifika riktmärken att sikta mot. Har du funderat på vilken roll nätverkande spelar inom företaget? Jag planerade riktade kontakter för att få ett bredare stöd. Kommer ni att dela med er av erkännande när ni presenterar resultat offentligt? Jag kommer att uppmärksamma bidragsgivare och lyfta fram samarbete. Kan din chef misstolka självhävdelse som aggression? Det är möjligt, så jag kommer att hålla en respektfull och evidensbaserad ton. Har du satt en realistisk förväntan på hur snabbt förändringen kommer att ske? Jag sätter realistiska tidslinjer för att undvika besvikelse och utbrändhet. Har du för avsikt att se över dina mål om prioriteringarna ändras? Jag kommer att anpassa mål när affärsbehoven förändras. Kommer du att be om stöd för balans mellan arbete och privatliv samtidigt som du strävar efter tillväxt? Jag kommer att be om realistiska arbetsbelastningar och flexibla scheman vid behov. Kan samtalet leda till oväntade möjligheter? Det gör det ofta när chefer ser tydlig initiativförmåga och planering. Har du förberett dig för att följa upp med mätbara tidiga framsteg? Jag planerade snabba vinster för att bygga momentum och förtroende. Kommer du att be din chef om hjälp med att undanröja hinder?
Jag kommer att begära hjälp med organisatoriska hinder. Har du funderat på att formalisera ett personligt utvecklingsavtal? Jag kommer att föreslå ett avtal som beskriver steg, tidslinjer och stöd. Planerar du att fortsätta lära dig oberoende av stöd från ledningen? Jag kommer att fortsätta lära mig även med begränsat stöd. Kan din öppenhet uppmuntra andra att också sätta upp mål? Det skulle kunna skapa en kultur av tydlighet och medveten utveckling. Skulle du rekommendera andra elever att diskutera mål med chefer? Jag skulle det, eftersom samstämmiga förväntningar främjar framsteg. Hur ska du behålla momentum efter det första mötet? Jag kommer att följa upp framstegen varje vecka och rapportera resultaten kortfattat. Tror du att sådana diskussioner kan bli trendiga ämnen online? Det kan de, särskilt när de kopplas till debatter om karriärtransparens. Kan det bli kontroversiellt att dela karriärsamtal offentligt? Offentlig delning kan utlösa debatt om integritet och strategi. Hur ska man balansera öppenhet och diskretion i karriärsamtal? Dela ramverk och lärdomar, inte känsliga interna detaljer. Kommer ni att dokumentera lärdomar från varje granskningscykel? Jag kommer att dokumentera insikter och anpassa mitt tillvägagångssätt därefter. Har ni satt ett mätbart mått för att bedöma ledningens stöd? Jag kommer att mäta responsivitet, resursallokering och tydlig feedback. Planerar du att fira milstolpar med ditt team? Jag kommer att fira vinster för att förstärka det gemensamma syftet. Kan man se offentligt firande som självreklam? Det skulle kunna ske, så jag kommer att utforma firandet kring lagets prestationer. Kommer du att använda ett enkelt språk för tydlighetens skull under recensionerna? Jag kommer att använda ett koncist, evidensbaserat språk för att undvika förvirring. Har du funderat på hur kulturella normer påverkar sådana samtal? Jag tog hänsyn till kulturella förväntningar och anpassade min ton därefter. Tror du att chefer föredrar strukturerade förslag? Många föredrar strukturerade förslag som visar framförhållning och mätvärden. Kommer du att utöva ödmjukhet samtidigt som du hävdar dina ambitioner? Jag kommer att förbli ödmjuk och erkänna kollektiva bidrag. Har du planerat beredskapsåtgärder om mål blockeras? Jag förberedde alternativa vägar för att fortsätta utvecklingen. Avser du att avsluta mötet med överenskomna nästa steg? Jag kommer att bekräfta åtgärder, ägare och datum innan jag avslutar. Kommer du att tacka din chef och uttrycka uppskattning? Jag kommer att tacka dem och betona mitt engagemang för lagets framgång. Har ni bestämt hur ni ska följa upp efter diskussionen? Jag kommer att skicka en kortfattad sammanfattning och be om bekräftelse på nästa steg. Tror du att tydliga måldiskussioner kan förändra karriärsvägar? Det kan djupt påverka karriärens momentum och möjligheter. Vad är ditt sista förberedelsetips inför ett sådant möte? Var specifik, evidensbaserad och redo att lyssna. Var koncis, var förberedd och var ihärdig. Lektion 2. Helgens reslust. Hej, har du funderat på våra helgplaner? Ja, det har jag.
Jag tror vi borde åka på en kort bilresa. Vilken riktning föredrar du? Jag föredrar kusten för frisk luft och utsikt. Kusten låter lugnande och energigivande. Vi kan åka tidigt på lördag morgon. Tidig avresa undviker tung trafik. Vi borde kartlägga natursköna leder och småstäder. Småstäder erbjuder ofta unik lokal mat. Jag skulle vilja prova ett café vid havet med färska skaldjur. Jag ska undersöka högt rankade kaféer och menyer. Borde vi boka boende i förväg? Att boka tidigt säkrar de bästa platserna. Jag kan hantera hotellbokningar och bekräftelser. Jag kommer att förbereda en schema för aktiviteterna. Vilka aktiviteter skulle du tycka om att göra på stranden? Jag skulle njuta av en lång promenad på strandpromenaden. Jag packar bekväma skor för promenader. Jag skulle vilja besöka ett kustkonstgalleri. Konst kan ge kulturell inblick i regionen. Jag hoppas också hitta en lokal bondemarknad. Marknader erbjuder ofta färska råvaror och hantverk. Jag kommer att notera marknadens öppettider och platser. Ska vi inkludera en kort kustvandring? En vandring bjuder på motion och fantastiska vyer. Jag kommer att kontrollera ledens svårighetsgrad och säkerhetsanvisningar. Jag kommer att förbereda en lista över nödvändig utrustning. Jag laddar kamerans batterier för naturbilder. Fotografier kommer att dokumentera minnen och öva engelska. Vi kan berätta scener högt för att förbättra våra talfärdigheter. Den idén kommer att göra lärandet roligt och aktivt. Föredrar du en picknick eller att äta ute till lunch? En picknick kommer att kännas intim och avslappnad. Jag packar en filt och återanvändbara bestick. Jag kommer att förbereda enkla smörgåsar och frukt. Borde vi planera för oförutsägbart väder? Vi bör ta med oss lager på lager och ett kompakt paraply. Jag ska kolla helgens väderprognos ikväll. Jag hittar alternativa inomhusaktiviteter om det regnar. Vill du inkludera en båttur i solnedgången? En båttur skulle vara romantisk och minnesvärd. Jag ska undersöka välrenommerade lokala operatörer och priser. Jag kommer att granska säkerhetsbetyg och kundfeedback. Ska vi bjuda in ett annat för att göra oss sällskap? Att bjuda in andra kan förändra stämningen och tempot. Du har rätt. Vi borde fatta beslut baserat på aktiviteter. Jag föredrar en lugn resa för fokuserade samtal. En lugn resa kommer också att stödja språkövningen. Kommer vi att behöva hyra en bil för resan? Min bil är pålitlig och jag kör oss. Tack för att du erbjudit dig att köra ansvarsfullt. Jag kommer att se till att fordonet har full tank och kontrollerar. Jag kommer att förbereda en spellista med varierande musikval. Musik sätter tonen och förstärker drivkraften. Borde vi sätta upp specifika lärandemål för helgen? Enkla mål kan öka framsteg och motivation. Jag ska öva på nya ord som har med resor att göra. Jag kommer att öva på beskrivande fraser för landskap.
Vi kan gå igenom korta dagboksanteckningar varje kväll. Att föra dagbok kommer att stärka grammatik och reflektionsförmåga. Kommer vi att begränsa skärmtiden för att engagera oss mer? Att begränsa skärmarna kommer att fördjupa vår uppmärksamhet på detaljer. Jag kommer att anteckna för hand för att komma ihåg nya ord. Handskrift kan hjälpa minne och aktivt lärande. Förväntar du dig några logistiska utmaningar? Jag förutser eventuell parkeringsbrist i områden med högtrafik. Vi kan anlända tidigare för att säkra bekväm parkering. Jag laddar ner offline-kartor vid svag signal. Offline-kartor ger trygghet och vägledning. Ska vi planera måltider kring lokala specialiteter? Att smaka på lokala specialiteter kommer att berika den kulturella upplevelsen. Jag kommer att lista restauranger som får lokalt beröm. Jag kommer att läsa recensioner och bekräfta öppettiderna. Skulle du vilja inkludera ett konst- eller historiemuseum? Ett museibesök kommer att bredda vår kontextuella kunskap. Jag kommer att köpa tidsbegränsade biljetter för att minimera köerna. Tidsbegränsade biljetter minskar också stressen kring schemaläggningen. Borde vi hålla ett avslappnat tempo snarare än ett fullspäckat tempo? Ett avslappnat tempo möjliggör genuin njutning och vila. Vi lämnar utrymme för spontana upptäckter. Spontanitet leder ofta till de mest minnesvärda ögonblicken. Kommer du att ta med en lätt första hjälpen-väska för säkerhets skull? Jag kommer att inkludera plåster, antiseptiska våtservetter och smärtlindring. Jag tar också med mig en bärbar telefonladdare och en powerbank. Praktiska saker kommer att hålla oss förberedda på missöden. Vill du spela in korta videoklipp för YouTube? Korta klipp kan dela vår resa och språktips. Vi bör planera koncisa filmklipp som lyfter fram lärandet. Vi kommer att fokusera på tydlig berättarröst och informativa bildtexter. Etisk delning kommer att undvika att privata platser exponeras. Vi kommer att respektera lokal integritet och kulturella normer. Kommer vi att sätta ett schema för filmning och avkoppling? Ett balanserat schema förhindrar överdriven engagemang. Jag kommer att redigera klipp till korta avsnitt av hög kvalitet. Högkvalitativ redigering kommer att locka och behålla tittare. Förväntar du dig någon kontrovers från offentlig delning? Kontroverser kan uppstå om innehållet saknar känslighet. Vi kommer att presentera respektfulla kommentarer och korrekta fakta. Kommer intäktsgenerering att påverka resans äkthet? Monetarisering får inte äventyra integritet och ärlighet. Vi kommer att redovisa sponsorskap och förbli transparenta. Transparens kommer att bygga förtroende hos vår publik. Borde vi inkludera språkinlärningsuppmaningar för tittarna? Språkliga uppmaningar kommer att ge innehållet ett pedagogiskt värde. Jag kommer att förbereda enkla övningar för nybörjare. Jag kommer att skapa tydliga exempel och uttalsguider. Ska vi avsluta varje dag med reflekterande dialog? Daglig reflektion kommer att ge exempel på praktisk språkanvändning. Kommer vi att uppmuntra tittarna att kommentera och öva? Engagemang kommer att motivera elever och skapa gemenskap. Är du bekväm med att livestreama delar av resan?
Livesändningar kan öka spänningen men också pressen. Vi kan begränsa livesessioner till endast korta segment. Det tillvägagångssättet kommer att balansera spontanitet och förberedelse. Ser du några säkerhetsproblem med att filma utomhus? Vi kommer att vara vaksamma och undvika farliga platser. Jag kommer att ha med mig legitimation och nödkontakter. Jag kommer att programmera in lokala nödnummer i min telefon. Kommer vi att hålla ett respektfullt avstånd från vilda djur? Vi kommer att observera vilda djur ansvarsfullt och undvika störningar. Bör vi kontrollera lokala föreskrifter för drönare? Vi kommer att kontrollera drönarlagarna och inhämta tillstånd om det behövs. Jag kommer att öva på koncisa beskrivande meningar för inspelningar. Tydliga beskrivningar kommer att underlätta elevernas förståelse. Vill du schemalägga en lugn stund för läsning? Tyst läsning kommer att vara återställande och intellektuellt stimulerande. Jag kommer att välja reselitteratur och språkövningstexter. Att läsa högt med jämna mellanrum kan förbättra uttalsförmågan. Kommer vi att dela lästips med vår publik? Att dela rekommendationer kommer att stödja vårt utbildningsuppdrag. Borde vi planera en sista scen på en klippa i solnedgången? En solnedgångsscen ger en dramatisk och filmisk avslutning. Jag ska förbereda en kort, reflekterande monolog för det ögonblicket. Reflektion kommer att knyta samman resor, lärande och personlig utveckling. Kommer du att slutföra packlistan ikväll? Jag ska slutföra packlistan och bekräfta bokningarna. Jag kommer att skriva ut vägbeskrivningar och dubbelkolla alla bokningar. Jag kommer också att se till att både pass och ID-handlingar är tillgängliga. Jag ska förbereda snacks och vätska inför bilresan. Jag kommer att hantera transport, bokningar och säkerhetskontroller. Lektion 3. Fritidslogistik. Det är en bra idé. Vad sägs om en frisbee och en kortlek? En frisbee uppmuntrar till aktiv lek och frisk luft. En kortlek bjuder på avslappnad underhållning efteråt. Vilka frisbeespel rekommenderar du för nybörjare? Enkelt kasta och fånga tränar koordination och timing. Skulle små spel i ultimata stil bli för intensiva? Korta, vänliga rundor kan vara energiska men ändå säkra. Borde vi avsätta en tydlig lekyta på gräsmattan? Ett fritt område minskar kollisioner och skyddar egendom. Kommer vi att inkludera uppvärmningsstretchövningar före aktiv lek? Uppvärmning förebygger spänningar och förbättrar prestationen. Tänker du förklara regler långsamt för eleverna? Jag kommer att beskriva varje regel i enkla, korta meningar. Borde vi demonstrera tekniker innan vi spelar? Demonstration kommer att göra koncepten tydligare och lättare att komma ihåg. Kommer vi att visa korrekt frisbeegrepp och frisläppning? Vi kommer att visa ett fast grepp och mjuka handledsrörelser. Kan vi inkludera en kort utmaning för noggrannhet? En målinriktad utmaning motiverar övning och fokus. Borde vi ta tid på korta sprintar för att mäta förbättringar? Korta spurter kommer att lägga till ett lätt konditionspass. Kommer vi att rotera positionerna för att involvera alla? Rotation kommer att hålla sessionen dynamisk och inkluderande.
Planerar du att spela in klipp för förklarande innehåll? Korta klipp med textning hjälper till med språkförståelsen. Kommer ni att lägga till slow motion för tekniska detaljer? Slow motion kommer att framhäva form och teknik tydligt. Bör vi vägleda ordförrådet tillsammans med handlingar? Vi kommer att namnge rörelser och strategier för att bygga upp ordförråd. Kommer du att uppmana tittarna att upprepa korta fraser högt? Repetition stärker uttal och förmåga att hålla texten i minnet. Ska vi förbereda kortspel som passar för små grupper? Vi kommer att välja lättlärda spel som Romeo-krig. Kan du förklara poängsättningen stegvis? Stegvisa poängsättningsexempel kommer att förtydliga numeriskt språk. Borde vi inkludera kooperativa kortspel för lagarbete? Samarbetslekar lär ut samarbete och artighet. Kommer ni att diskutera etikett för tävlingsspel? Etikett kommer att betona respekt och gott sportsmannaskap. Kan en mycket tävlingsinriktad ton stöta bort vissa elever? Vi kommer att balansera konkurrens med uppmuntran och rättvisa. Borde vi erbjuda alternativ för olika konditionsnivåer? Alternativ kommer att göra aktiviteter tillgängliga för alla deltagare. Kommer ni att se till att säkerhetsråd syns tydligt? Säkerhetstips kommer att föregå demonstrationerna och upprepas. Planerar ni att ta hänsyn till väderförhållandena vid utomhuslek? Vi föreslår skuggiga pauser och vätskeintag under varma dagar. Kan du rekommendera lämpliga skor för frisbeespel? Slutna skor med bra grepp minskar fotledsskador. Borde vi inkludera ett kort första hjälpen-inslag? En grundläggande första hjälpen-guide förbereder deltagarna för mindre incidenter. Kan du visa hur man behandlar små skärsår och stukningar? Tydliga steg och ett lugnt språk avmystifierar enkel vård. Kan debatter uppstå om konkurrensintensitet i offentliga parker? Lokala regler och artighet måste vägleda intensitet och utrymmesanvändning. Skulle du rekommendera att kontrollera parkens regler innan du spelar? Att bekräfta lokala regler kommer att förhindra böter och konflikter. Borde vi diskutera respekt för gemensamma offentliga utrymmen? Respektfullt uppförande bevarar tillgänglighet och samhällets välvilja. Kommer ni att inkludera ett inslag om hållbara engångsartiklar för picknick? Vi rekommenderar återanvändbara föremål och korrekt avfallshantering. Bör vi diskutera kulturella skillnader i rekreationsnormer? Medvetenhet om kulturella normer kommer att främja inkluderande interaktioner. Kommer ni att bjuda in tittarna att föreslå alternativa spel? Tittarnas förslag kommer att skapa engagemang och ID-delning. Bör vi tillhandahålla instruktioner som är flera språkvänliga? Enkla fraser och visuella ledtrådar hjälper flerspråkiga elever. Kommer ni att lägga till ordförrådslistor för nyckeltermer på skärmen? Ordförrådslistor kommer att förstärka inlärning och referensövning. Bör vi tajma varje aktivitet för att hålla en tydlig struktur? En tidsbestämd disposition hjälper eleverna att följa och planera övningen. Kommer du att inkludera korta reflektionsuppmaningar efter aktiviteterna? Reflektionsuppmaningar kommer att utveckla kritiskt tänkande och språkbruk. Kan tävlingsinspelning för sociala medier utlösa kontroverser? Offentlig delning måste respektera integriteten och undvika trakasserier.
Kommer du att instruera om samtycke innan du filmar andra? Samtycke är viktigt och måste inhämtas tidligt och artigt. Bör intäktsgenerering redovisas om sponsrad utrustning används? Fullständig öppenhet bevarar förtroendet och följer riktlinjerna. Kan du föreslå billigare alternativ för utrustning? Prisvärda alternativ kommer att öka tillgängligheten för elever. Bör man betona de sociala fördelarna med blandade aktiviteter? Blandade aktiviteter kombinerar motion, samtal och sammanhållning. Kommer du att vara ett exempel på artiga inbjudningar för inkludering? Inkluderande inbjudningar uppmuntrar deltagande och självförtroende. Borde vi lära ut artiga avslag och graciösa utgångar? Att lära ut artiga avslag förbereder eleverna för verkliga situationer. Skulle du föregå med gott exempel genom att artiga gratulationer efter lek? Att fira ansträngningar kommer att stärka ett positivt språk och en positiv moral. Borde vi förbereda ett kort segment om regelanpassning? Anpassning gör det möjligt för eleverna att anpassa spel efter färdighetsnivåer. Rekommenderar du enkel stretching i slutet? Stretching efter aktivitet kommer att stödja återhämtning och flexibilitet. Borde vi inkludera lugnande andningsövningar efteråt? Andningsövningar återställer lugnet och stödjer språkfokus. Kommer du att uppmuntra till att skriva dagbok om upplevelsen? Att skriva dagbok kommer att befästa ordförråd och personlig reflektion. Kan du föreslå uppföljande övningsaktiviteter hemma? Hemövningar kommer att förstärka teknik och språk oberoende av varandra. Kommer ni att erbjuda nedladdningsbara övningskort för elever? Utskrivbara kort ger praktisk referens och övningar. Borde du inkludera ett kort quiz för att testa ordförrådet? Ett kortfattat test hjälper till att bedöma retention och självförtroende. Kommer du att ge svar och korta förklaringar efteråt? Svar med förklaringar kommer att stödja självrättelse och lärande. Borde Community Challenges lanseras för att öka hypen? Utmaningar i samhället kan motivera och bygga en stödjande publik. Kommer du att varna för osund konkurrens om priser? Sund konkurrens måste prioritera rättvisa och njutning. Borde priser betona lärande snarare än materiell vinning? Lärandebaserade belöningar kommer att upprätthålla långsiktigt engagemang. Kommer ni att presentera framgångshistorier från olika deltagare? Mångfaldiga berättelser kommer att inspirera och normalisera brett deltagande. Borde man utforska kontroversiella åsikter om kön och sport med respekt? Känsliga ämnen kräver en balanserad presentation och ett faktabaserat sammanhang. Kommer du att tillhandahålla resurser för vidare läsning om inkludering? Resurslistor kommer att vägleda eleverna att fördjupa sin förståelse. Bör det sista segmentet sammanfatta viktiga språkliga punkter och säkerhetspunkter? En kortfattad sammanfattning kommer att förstärka viktiga lärdomar och nästa steg. Kommer du att be om feedback för att förbättra framtida lektioner? Feedback kommer att ligga till grund för förbättringar och gemenskapens behov. Bör avslutningen innehålla en artig uppmaning till handling för övning? En artig uppmaning till handling uppmuntrar till omedelbart och långvarigt engagemang.